Jag får tacka för möjligheten att få vara här. Jag trivs jättebra. Och det är länge sedan jag har varit i ett tält på det här sättet. Det är en viss stämning och en viss sån här doft som påminner om. Jag berättade här för mina grannar i bakbänken att när jag var liten så gick jag på pingstvännernas möten i Socka där jag är uppvuxen. Jag är själv lutheran och inte riktigt van med den typen av möten. Och när mötet var slut så stod pingstpredikanterna i öppningen, den enda öppningen som fanns och den enda möjligheten till en sån här exit door som fanns där, och de stod där och vi var alltid så där. Det var med en skräckblandad förtjusning som vi försökte komma förbi den där öppningen för att undgå den där frågan, är du frälst? Och jag visste aldrig vad jag skulle svara på den där frågan, om jag är frälst eller inte, men ikväll tror jag skulle kunna svara på den i alla fall. Men det var inte lätt när man var 20 år och lutheran och inte van med såna frågor. Men vi ska gå in i ett ord direkt här ikväll. Jag har fått ett ord från första Samuelsbokens 16 kapitel och första vers. Så jag ska egentligen bara läsa en enda rad ur den versen. Den låter så här. Herren sa det till Samuel, alltså profeten Samuel. Hur länge tänker du sörja över Saul? Herren sa det till Samuel. Hur länge tänker du sörja över Saul? Och till den här kontexten hör att profeten Samuel, han hade varit med om att smörja Saul till att bli kung över Israel. Och det var inte riktigt ett så väldigt lyckat val, även om Saul såg bra ut, han var längre än alla andra och det fanns mycket gåvor i hans liv. Och han var resultatet av att folket hade bett om att få en kung. Och så smörjer Samuel i ett skede då på Herrens befallning så smörjer han honom till att bli kung. Men det är inte riktigt någon riktigt lyckad historia i Israels barns allmänna historia. Och det finns positiva sidor där, men det finns också en sån här väldigt stark dragning hos Saul till människofruktan och till, han har problem på olika plan som gör att Guds ande lämnar honom i något skede. Och det här blir en väldig sorg i profeten Samuels liv. Och det står i verserna innan här som jag inte läste i slutet på det 15 kapitlet att Samuel sörjde över att han hade varit med om att smörja Saul till kung. Saul sörjde det som fanns i det förflutna. Han kanske sörjer det, han kanske anklagar det att han själv var med om att smörja Saul till att bli kung. Han sörjer hela det här skeendet och han har på något sätt fastnat i det. Och i den här versen så kommer Herren till honom här, eller i det här skedet kommer Herren till honom och säger till honom, hur länge tänker du vara fast i det som nu har hänt? Nu är det dags att ta ditt oljehorn och gå vidare och smörja David till att bli kung. Så vi kan säga att det är ett nytt skede som börjar i och med den här versen. Men jag har funderat en hel del på den här senaste tiden och jag har upplevt det som ett tilltal till mig själv personligen. Och det är därför jag delar det här ikväll. Vikten av att verkligen vara fri till att gå vidare. Och hur ofta det är saker och ting som binder oss till det förflutna, likt den här versen. Och som gör att vi inte är fria till att gå vidare. Och på ett sätt är vi ju vana med temat. Vi kan tänka i de här banorna att ja, det kan finnas synder och det kan finnas sorger och det kan finnas bedrövelser i mitt förflutna som gör att jag har svårigheter att gå vidare. Men egentligen är det så att det här ämnet är mycket större än så. Och det är mycket allvarligare än så på ett sätt. Och det finns en otrolig radikalitet i Jesu undervisning om vikten av att verkligen förlåta, kunna släppa saker. Och att vara fullständigt fri till att inte låta det förflutna påverka en utan att man går framåt utan att behöva ta hänsyn till det som har varit. Och det är det här vi ska se på lite ikväll. Hur länge ska du sörja över Saul? Och jag skulle vilja nämna, innan jag nämner fyra områden där det här blir aktuellt, så skulle jag vilja säga två faktum om det förflutna. För det första så, det förflutna är ingenting som vi kan påverka. Allt det som finns i det förflutna, det är borta. Vi kan inte göra någonting åt det. Det enda vi kan göra rent tekniskt, det är att vi kan välja att förlåta och vi kan välja att gå vidare. Vi kan välja att släppa det. Det är det enda vi kan göra. Vi kan inte göra om någonting som finns i det förflutna. Och det vet vi ju. Vi kan inte försköna, vi kan inte göra någonting som på något sätt skulle ändra det som hände, vare sig det var någonting bra
eller någonting dåligt. Och ibland är ju det som binder oss till det förflutna, det är inte alls negativa erfarenheter, det kan vara positiva saker som gör att vi har fastnat och vi väntar samma sak på nytt. Och det andra faktum jag skulle vilja säga om det förflutna, vi kan inte återskapa det förflutna. Hur gärna vi än skulle vilja göra det. När vi flyttade till Österbotten 2007, och jag är uppvuxen i samma by där vi bor idag, och jag har en syster som är 10 år äldre än mig, så en av de första sakerna som vi gjorde tillsammans som syskon, och vi tvingade våra män att vara med om det här, det var att vi försökte återskapa en sån här tradition som vi har varje första maj, och det är att gå på majutfärd. När man går på majutfärd, om man är född i Socka, om man var född på 70-talet eller 60-talet, så det betyder att man gjorde en matsäck, det var oftast mamma som gjorde den. Så går man ut, man går längs någon skogsväg, så går man till en viss åker. För oss var det en bestämd åker vid en bestämd lada där man leker vissa lekar. Och det här gjorde vi alltså i vuxen ålder som 40-50-åringar. Och vi tvingade våra män att vara med om det här spektaklet. Och de kunde inte förstå varför i hela världen sitter vi här i en öppning till en lada mitt på en åker och halvfryser och ska dricka mjöd här när vi kan göra det lika bra hemma i värmen eller hemma i solen eller vad som helst. Varför gör vi det här? Och vi, min syster och jag, försökte förklara för dem den här tjusningen i att vara på majutfärd och vad roligt vi hade när vi var barn och när vi lekte 10 stickor på brej och när vi lekte trintamor och alla möjliga grejer som vi gjorde där. Och på ett sätt kändes det ju som första maj när vi var små. Men på ett sätt så fanns det en viss uns av besvikelse i det där. För det var ändå inte riktigt som det var förr. Och ni vet, så där är det när vi försöker återskapa saker och ting från det förflutna. Det funkar inte riktigt. Det funkar på ett sätt. Och man kan tycka att det är precis som det var då. Det är samma doft och det är samma känsla och det är samma lekar och det är samma sak. Och vi försökte peppa upp varandra där att det här är ju fantastiskt. Det här ska vi göra varje år. Och nu har vi slutat med det här faktiskt. Men vi gjorde det 3 år i rad eller 4 år i rad. Och hade våra män med om det här och mina barn och så vidare. Och det går nästan att återskapa det förflutna, men inte riktigt. Därför att det förflutna, det är över. Det är fullständigt över. Och vi kan le åt det här, därför att det är ju lite roligt det här. Men samtidigt finns det väldigt mycket i den kristna församlingen av tendenser att försöka bevara det förflutna. Eller att på något sätt försöka ta hänsyn till det som finns i det förflutna åtminstone. Och vi fattar beslut utifrån hänsyn till det som finns i det förflutna. Vi är rädda för att på något sätt vara helt fria från det förflutna. Och det är som om det skulle finnas något slags behov att nästan behöva återskapa det som finns där. Av hur det var när metodistväckelsen kom igång. Eller hur det var när baptistväckelsen kom igång. Eller hur det var på 70-talet när det var så starkt i tälterna. Eller vad det än är som vi försöker återskapa. Problemet är att det går inte att göra det. Och vi är som Guds folk fullständigt hjälplösa i positiv bemärkelse. Fullständigt hjälplösa åt att leva här och nu i ett fullständigt beroende av den helige ande. Det är nu han vill skapa nytt. Och det är därför som det står om Gud i Uppenbarelseboken att han säger, se jag gör allting nytt. Gud upprepar sig aldrig. Han återskapar aldrig. Han behöver inte återskapa saker. Därför att han är fullständigt kapabel att göra nytt hela tiden. Men frågan ikväll är, sitter vi och sörjer över Saul? Eller är vi verkligen fria till att gå vidare? Jag ska säga 4 områden där det här blir aktuellt. För det första så är vi ofta själva låsta eller fast i sånt som har hänt oss själva i det förflutna. Antingen negativa saker, kan också vara positiva saker, men oftast negativa saker som binder oss till det som har varit. Och som gör att vi inte kommer vidare. Vi grämer oss över någonting vi gjorde, någonting vi sade eller någonting som gjordes emot oss, någonting som sades emot oss och vi är fast i det där. Och man kan vara fast i sånt här i 10-tals år som människa. Och ibland blir det nästan som en karamell som vi suger på. Och för det är lite roligt att på något sätt få tycka synd om sig själv. Och man nästan i värsta fall njuter lite av det där. Att det finns den här grejen som jag har. Och det ger mig rätten till att vara lite sån här, att vara ett litet offer. För det är så synd om mig att jag råkar utföra det här. Och det här kan fullständigt spoilera, fullständigt förstöra en människas liv. Och binda en människa
vid det som har varit och totalt förstöra förmågan att kunna gå in i framtiden. Inte så att man inte skulle kunna leva ett människovärdigt liv. Och det är kanske där som vi lurar oss själva ibland. Jag tror, ja, men det går ju bra att leva i alla fall. Men allt det där som Gud ville göra genom mitt liv, allt det där som han ville föra mig in i, är sånt som lämnas ogjort därför att jag hela tiden är fast i det där som skedde. Så det är det ena området. Det andra området är det att vi ofta känner en stark lojalitet som församlingar och som enskilda kristna gentemot det förflutna. Och vi är i praktiken inte helt fria att gå vidare. Det är ganska många pastorer som har sagt till mig att du var så, det var ett sånt privilegium för dig att få börja i en församling där allting redan var dött. Det skulle vara mycket lättare att få börja när allting redan är dött. För då, då behöver man inte ta hänsyn till någonting. Och jag förstår ju tanken. Och det ligger väldigt mycket i det. Men det är en oerhörd smärta egentligen att behöva säga det så. Att egentligen skulle det vara mycket, mycket bättre att få börja helt från noll. För då är man fullständigt fri och inte har någon slags lojalitet till något håll. Men så är det. Och det skulle kanske vara värt att tänka på det här, hur många beslut eller hur mycket av det beslut vi fattar är i lojalitet till det som har varit. Och är vi verkligen fria till att fullständigt få gå vidare utan att behöva se bakåt överhuvudtaget. Det är intressant att Jesaja formulerade så här när han talar de här kända profetorden, säger jag vill göra något nytt, säger Herren, märker ni det inte? Så säger han att han säger, tänk inte ens på vad förr har varit. Bry er inte om vad som fordom har skett. Alltså, tänk inte ens på det. Titta inte ens bakåt. Och egentligen är det ju väldigt naturligt därför att det spelar ingen roll mer. Därför att vi lever här och nu med ett ansvar från Herren att förvalta på bästa sätt det han har gett oss idag. Det är det som är vår uppgift. För det tredje, problemet när vi blir fast i det förgångna är att vi inte känner igen Herren i det han gör idag. Eller åtminstone har vi svårigheter med att känna igen Herren i det han gör idag. Och det här är ett stort problem som går igenom hela Bibeln. Och det är, för mig personligen, är den mest skrämmande tanken som jag kan tänka mig. Mycket mer skrämmande än helvetets alla eldar, om jag får uttrycka det så. Det är den här tanken att jag inte skulle känna igen Herren när han är på gång. Och egentligen kan man ju tänka att det kan ju inte vara så farligt, eller det kan ju inte vara så, det är ju inte en stor risk för en pastor. Men jag skulle säga att det finns väldigt många bibliska exempel som visar på det, att Guds folk har inte känt igen Gud själv när han har varit i rörelse. Jag kan ge dig två enkla exempel här rakt av. Ta till exempel Matteus 2, östens vise som kommer för att de har sett en stjärna på himlen. Och de går upp till Herodes som är den sittande kungen och de säger, vi har sett en stjärna och det betyder att en ny konung har fötts. Och Herodes som är lite paranoid, eller inte så lite heller, utan ganska mycket paranoid, han blir nervös och han kallar till sig de skriftlärda och de vise männen och han frågar dem, var är det tänkt att en ny judakonung ska födas? Och de kan med exakthet säga var det här ska hända. De citerar profeten Mika, de säger så här att du Betlehem, ingalunda är du den minsta bland judas städer, av dig så ska en furste utgå och så vidare. Så de säger det är i Betlehem det ska ske. Och de här östens visar, de drar iväg och de kommer till Betlehem, de böjer knä och de får ge sina gåvor, guldrökelse och myrra och de tillber vid den här nya konungen. Men vad händer med de skriftlärda och vad händer med de här andliga ledarna? Det som händer, det är det som exegeten Jack Deere skriver om i en av sina böcker. Han säger så här på engelska. The religious intelligentsia never made it to the stable. Alltså den religiösa intelligentsian kom aldrig så långt som till stallet. De kunde säga vad det skulle hända, men de brydde sig inte ens om att gå dit. Och det är ganska alarmerande. Eller ta Lukas 2, precis ett likadant exempel. Jesus frambärs av Josef och Maria för att välsignas i templet. Han är bara några dagar gammal och de kommer in där med det här barnet. Och det här barnet ser ut som vilket barn som helst kan vi anta. Och det är ingen gloria som liksom svävar över det här barnet när de kommer in där. Utan det här är bara ett litet barn i sina föräldrars famn. Och så står det ändå att två personer i den här stora mängden av människor som rör sig på det här tempelområdet, hur mycket som helst, och det handlar om tusentals präster i tjänst varje vecka. Det här, står det ändå att två personer reagerar när de ser
det här barnet. Och det är gamla Simeon och det är gamla Hanna. Och de kommer fram till det här barnet och de välsignar det och de säger, de uttalar profetiska ord över det. De känner igen Jesus mitt i den här folkhopen. Medan ingen av prästerna gör det. Ingen av de här skriftlärarna som finns där. They don't have a clue. De fattar ingenting. De ser ingenting. De är totalt andligt blinda. Och det säger mig att det är ingen självklarhet att jag eller du som andlig ledare eller jag eller du som andlig som troende har en naturlig eller sån här automatisk förmåga att känna igen Gud i det han gör. Problemet är att när vi är fast i det förgångna och när vi tänker på det och när vi ser bakåt så kan vi inte känna igen det som sker här och nu. För det fjärde så finns det ofta den här längtan hos oss att på något sätt försöka försköna det förgångna och som jag sa, vi försöker återskapa det. Och det har att göra med nostalgi. Jag vet inte om du visste det, men rent etymologiskt så betyder nostalgi följande. Nostalgi är ett ord som kommer av två grekiska ord, nostos och algos. Nostos betyder resa eller hemresa. Algos betyder sjuka, alltså ett substantiv. Så det här är en sjuklig resa bakåt i tiden. När vi är nostalgiska, som jag var för att få fara på den här majutfärden och dricka mjöd vid en lada som jag gjorde på 1974 när livet var underbart. När vi är nostalgiska och gör såna här trippar bakåt i tiden så gör vi någonting som egentligen är lite sjukt. Vi försöker återskapa det och det finns ingen framtid i det, det finns inget hopp i det därför att det är en omöjlighet. Och det blir ändå inte som vi tänkte. Hur mycket av det vi gör i andliga sammanhang handlar om nostalgi. En sjuklig vilja att på något sätt försöka försköna det som var. I värsta fall i tron på att Gud kanske inte kan göra några liknande saker idag. Eller vi måste liksom drömma bakåt för det var så jättebra då. Som om Gud inte skulle ha förmåga att göra någonting idag som skulle vara ännu större. Inte ens pingstdagen behöver Gud återupprepa. Utan han har något bättre för oss. Jag menar inte att den behöver på något sätt nedvärderas eller så. Men alltså Gud är hela tiden på gång och han skapar hela tiden nytt. Amen. Så jag vill säga några saker till kring det här. Det är viktigt att vara fri att kunna gå vidare. Och det är därför som Bibeln så radikalt talar om förlåtelse för det första. Förlåtelse, att kunna förlåta och kunna förlåta sig själv, kunna förlåta andra och säga nu är jag löst till att kunna gå vidare. Jag ska läsa några bibelord kring det här. Det står i Lukas evangeliets 17 kapitel och 3 och 4 vers. Lukas 17, 3-4. Om du har Bibeln med så kan du gärna läsa. Var på er vakt. Om din broder syndar så tillrättavisa honom. Och om han ångrar sig så förlåt honom. Även om han syndar mot dig 7 gånger om dagen och kommer tillbaka till dig 7 gånger och säger jag ångrar mig, så ska du förlåta honom. Förlåtelsen är en av de starkaste redskapen och verktygen som Gud har gett oss. Och det är en otrolig förmån att få ge en människa den friheten att säga att du är förlåten, du är löst och du är fullständigt fri att få gå vidare. Jag måste säga att jag är så fascinerad av Paulus sätt att fungera. Han som förföljde Guds församling och han som gjorde så mycket illa till den urkristna församlingen och som kunde ha börjat vart och ett av sina brev i Nya Testamentet med jag, Paulus, ber om ursäkt av hela mitt hjärta för att jag förföljde församlingen, för att jag lät döda människor från församlingen. Jag är ett ruttet ägg och jag ber om ursäkt. Jag påminner mig själv om det varje dag, hur illa jag gjorde och hur fel det här var, men jag ber er ändå på mina bara knän ta emot det här evangeliet. Det säger han inte. Inte ett enda gång kommer det någonting i den stilen. Utan han säger, jag Paulus. Jag plockar fram de här på eftermiddagen. De här uttrycken som han nämnde. Han säger, jag Paulus, genom Guds vilja, Kristi Jesu apostel. Avskild för Guds evangelium. Utsänd av Gud, inte av människor. Sänd att leda Guds utvalda till tro. Alltså han är full med självförtroende. Han bara radar upp den ena titeln efter den andra som han har fått av Gud. Utvald av Gud, avskild av Gud, välsignad av Gud, smord av Gud. Fullständigt befriad från det som har varit. Inte alls någon ursäkta att jag existerar, ursäkta att jag predikar, ursäkta att jag hamnar in i det här, det var inte meningen, men Gud gjorde det i alla fall. En fullständig frihet att gå vidare.
Och det är livsviktigt att vi har det här. Det är ingen mening att vara kristen och bara vara det till 5% eller 15% eller till någon sån här, vid någon sån här försiktighetsgräns. Det är meningen att du ska få vara 100% fri, 100% förlåten, 100% en nyskapelse i Kristus och få njuta av det helt och fullt. Och aldrig behöva be om ursäkt för vem du är eller för vad han har gjort dig till. Därför att du är helt och fullt fri i honom. Och därför säger, tack för det, därför säger första Johannes brevet så här. Jag är visst beroende av såna här amen, det går alltid bättre än när jag ropar amen. Det finns i första Johannes brevet det här uttrycket som Johannes använder. Han säger att därför kan vi inför honom övertyga vårt hjärta om det anklagar oss. Så det är som att han säger att varje gång hjärtat säger att ja, men du är inte tillräckligt och kommer du inte ihåg hur det var och kommer du ihåg hur du förföljde Guds församling och så vidare. Så säger Johannes att inför Gud så får vi övertyga vårt hjärta om rättfärdigheten i Kristus, om den sanning som vi äger i Kristus, för att hela tiden få gå fullständigt fria, fullständigt raka i ryggen och fullständigt glada över att få vara lösta till att få vara Guds folk här och nu i tiden. Och det här är livsviktigt. Vi kan inte göra det uppdrag vi ska göra i den här tiden om vi bara lever till 75% eller har en identitet som är helt i 75%. Det måste vara helt och fullt hel i Kristus Jesus. Och den finns. Amen. Och nu börjar det hända här. Äntligen. Jag har en halvsvart församling hemma som åtminstone ibland reagerar lite mer. Det är bra. Vi börjar komma dit. Så om det här gäller dig ikväll, att det finns saker i ditt förflutna, det finns saker och ting som gör att du inte helt och fullt kan vandra ut i den frihet du har i Kristus, så ta emot den när vi ber om en liten stund. Sätt ditt liv inför honom och säg, nu vill jag bli helt och fullt fri till att få bara njuta av att få vara en nyskapelse i Kristus Jesus. All right. Amen. Så tar vi nästa grej. Det är viktigt också att få vara fri i förhållande, eller med tanke på att kunna följa Jesus. Och det talar Bibeln också väldigt noga om. Och det har att göra med det här med hur vi bygger församling och hur vi går vidare som troende. Om man inte är löst från det förgångna, om man hela tiden upplever att man måste ta hänsyn till det förgångna, om man måste hela tiden jobba lite försiktigt för någon kan bli arg och någon kan bli upprörd och någon kan säga det ena och någon kan säga det andra. Om det där hela tiden leder oss så blir det inte ett bra arbete framåt. Så är det bara. Och det står så här låt mig läsa från Lukas evangeliets, vi kan ta det i Matteusversionen, Matteus 8, det finns också i Lukas, men i Matteus 8 så säger Jesus några radikala ord om efterföljelse, om att följa honom själv. Han säger så här, jag läser från vers 21-22. En annan av hans lärjungar sa det till honom, Herre, låt mig först gå och begrava min far. Jesus svarade, följ mig och låt de döda begrava sina döda. Lite radikalt det här att man inte ens skulle få gå på begravningen eller få ordna begravning. Och jag tror inte det är riktigt det som är poängen. Men alltså det Jesus försöker få sagt här, det är väldigt, väldigt viktigt att vi förstår att efterföljelsen av honom förutsätter att vi helt och hållet lossar banden till det som har varit. Och det här går som en röd tråd genom hela Bibeln. Det står i Lukas 9 så här att ingen som ser sig tillbaka efter att ha satt sin hand i plogen är lämpad för Guds rike. En av de kortaste verserna i Nya Testamentet finns också i Lukas evangeliet kapitel 17. Där står det, kom ihåg Lots hustru. Tänk på vad som hände. Alltså se inte tillbaka på ett Sodom och ett Gomorra som förstörs där bakom, utan bara gå framåt. I Johannes 21 så finns den här lite intressanta situationen där Johannes säger till Jesus att men hur blir det med den här lärjungen då? Jag minns inte ens vem det var, men hur ska det bli med honom? Och Jesus säger att det struntar du i det. Det var min översättning, men alltså ungefär så här att det behöver du inte fundera på. Följ du mig. Titta inte bakåt. Grubbla inte på det där, utan var du fri att följa mig. Och jag skulle önska oss och hela liksom Kristi kropp i det här landet den friheten att vi skulle få känna att det finns både en förpliktelse och det finns ett ansvar och det finns en gåva i detta att vi är fria till att få fatta beslut som gagnar framtiden och som inte hela tiden håller oss tillbaka i det förgångna. Låt oss inte sörja över Saul, utan låt oss istället få se framåt mot den David som ska komma eller den Davids era som ska komma.
Amen. Och sen till sist så vill jag säga någonting kring det här med att kunna känna igen Guds närvaro. Att inte missa det Gud gör här och nu, bara för att man har på något sätt sina tankar i det som har varit, eller har sina tankar någon annanstans. Och det finns ett ord i Johannes 4 som är väldigt känt och som vi ofta citerar, och som har att göra med skörden. Har att göra med det vi kallar väckelsen. Och som introduktion till det skulle jag vilja bara säga så här, att så länge jag har varit troende, jag har varit troende ganska länge nu, 48 idag, och jag är uppvuxen i en kristen familj och har suttit på möten i praktiken i hela mitt liv. Och så länge jag har suttit på möten, och jag har gjort det i lutherska sammanhang och i metodistsammanhang och sen lite i andra sammanhang också, så där på besök. Och det som förenar oss alla på de flesta ställen, det är en sån här stark längtan efter väckelse som vi har. Vi längtar efter att få se väckelse. Och det formuleras på lite olika sätt i olika sammanhang, men den finns där, den här längtan. Och jag har hört om den här längtan efter väckelse sen jag var liten. Jag har sjungit om den, jag har bett om den. Med jämna mellanrum kommer det någon predikant och någon profet som säger att ja, nu är det nära. Så säger Herren, det är på kommande över Finland. Det bara fattas någon liten dag till nu, så brakar det lös. Alldeles snart så kommer det en väckelse. Och Jesus säger någonting väldigt viktigt om tidsbedömningen och väckelsen i Johannes 4 som jag vill avsluta med och som jag hoppas kan hjälpa oss att urskilja tiden väl. Han säger så här: ni säger att det är körd om 3-4 månader. Men jag säger er, lyft blicken och se hur fälten har vitnat till skörd. Och det som är det viktiga i den här kontexten, det finns många viktiga saker där, men det som är det viktiga för mig, det är det att titta på ur vilket sammanhang kommer Jesus när han säger det där. Vad har hänt just före? Just före har han suttit med en kvinna vid Sykars brunn i Samarien. Han har suttit med en kvinna som har ett förflutet där hon har haft x antal män i sitt liv. Hon har fått möta Jesus väldigt starkt och hon har sprungit in i stan och hon har sagt: kom och se en man som har sagt mig allt vad jag har gjort, månne det är Messias. Och hela stan kommer i rörelse. Det är kontexten som han kommer ur. Och i den kontexten så säger han: lyft blicken, fälten har vitnat till skörd. Ni säger att det är om 3-4 månader, men jag säger att det är här. Om vi har en bild av att väckelsen handlar om att hundratals, tusentals eller mer människor kommer till tro, vilket det också kan vara, jag vill inte säga att det inte kan vara så, men om det är det som är vår glansbild, vår modell i huvudet, så då kommer vi i värsta fall att missa allt det som redan nu är möjligt att hända, allt det som redan nu sker rakt inför våra ögon, allt det som händer i det att människor en och en kommer till tro och människors liv sätts i rörelse och genom dem kanske flertalet människor kommer till tro. Det som händer överallt över hela vår värld. Jesus säger: skörden är inte senare, skörden är nu, säger han. Och det är väldigt, väldigt viktigt att få samma tidsbegrepp och sätt att se på tiden som han har. Och jag skulle önska att vi skulle gå från den här konferensen eller gå från den här helgen med den här vissheten i våra hjärtan att vi lever i en tid då Guds ande är i full färd eller på full färd. Vi lever i en tid då Guds ande är utgjuten och där människor är fem före att komma till tro hela tiden. Och där vår uppgift är att urskilja vad anden säger till församlingen här och nu. Att inte vara bundna till det som är i det förflutna. Att inte försöka återskapa det utan njuta av vad som kan hända här och nu. Därför att Guds ande är i rörelse. Alltså, skörden är inte om 3-4 månader, säger Jesus. Skörden är nu. Och han säger: lyft blicken och agera. Och det är det han själv gör. Så för min personliga del så tänker jag inte längre så här att väckelsen handlar om det här som ska komma som ett rosa moln som på något sätt bara utgjuts över stora sammanhang och plötsligt blir allt bara så underbart lätt och mötena blir härliga och predikanterna har mycket att göra, svetten rinner och det är långa eftermöten och så här. Om det där är bilden vi har i vårt huvud, tror jag vi lätt missar hela balletten. Det är väldigt tragiskt om vi står vid tågstationen och tåget har gått för länge sedan bara för att vi tror att det här är någonting som ligger framför oss.
Det här är någonting som sker här och nu idag. Och vi får inte missa någonting av det genom att ha ansiktet vänt mot det förgångna. Vi måste vara vakna till att agera här och nu. Och vi måste vara flexibla som församlingar till att inte tänka att jag är här och församlingen finns här för att det ska passa mig bäst. Vi ska sjunga mina sånger, jag ska få sitta på min stol och det ska vara min atmosfär i mötena som det var när det var bra som allra bäst. För mig personligen kan det handla om för 3 år sedan när kineserna kom till tro som allra mest eller vad som helst. Det finns lika mycket risker över att vara nostalgisk för det som hände igår som för det som hände för 30 eller 50 år sedan. Så det handlar inte liksom om tidsskillnader här. Utan istället att vara flexibel nog till att säga att Gud, jag vill inte vara bunden av något som finns i det förgångna. Jag vill inte ens titta ditåt och tänka att det var så underbart. Utan jag vill bara tänka att prisa dig Gud för vad som sker här och nu idag. Och för att jag kan få vara fri till att få vara med om det. Amen. Nu har jag sagt. Amen. Yes. Halleluja. Ska vi resa oss och be lite? Jesus, det är vår längtan att se dig. Och det är vår längtan att kunna höra vad du säger och kunna vandra i din andes ledning. Kunna vara fri att följa dig idag utan att vara på ett felaktigt sätt bundna av det som finns i det förgångna. Herre, det är vår längtan efter att få tjäna dig helt och fullt. Inte halvhjärtat eller för halvmaskin eller så, men få tjäna dig helt och fullt. Och verkligen av hela hjärtat få ge hjärnet för dig. Herre, ändå ser du att det är så lätt att vi fastnar. Herre, jag vill be för alla de just nu som har saker och ting i det förflutna som drar bakåt. Sånt som är positivt eller sånt som är negativt. Herre Jesus, jag bara tackar dig för att det är en omöjlighet att kunna fixa det förflutna. Eller kunna återskapa det. Herre, vi vill inte ens försöka oss på det att korrigera någonting som finns där. Därför att det som har hänt, det har hänt. Men här i ditt namn så väljer vi att förlåta. I ditt namn så väljer vi bara att bestryka lammets blod över det som har varit i vårt eget liv, i våra egna sammanhang, i våra församlingar. Allt som kan ha gått fel, allt som frustrerar, allt som stör, allt som binder, allt som håller tillbaka, Herre Jesus. Vi bestryker lammets blod över det och vi bara tackar dig för att du själv säger i ditt ord att den som sonen gör fri, han är verkligen fri. Herre, jag bara ber om att var och en av oss skulle bara få glädjas över den friheten, att få vara fullständigt en nyskapelse i Kristus Jesus, att fullständigt få uppleva att det gamla är förgånget och någonting nytt har kommit. Herre Jesus, jag vill bara uttala det över vars och ens liv här och nu, att ingen skulle behöva uppleva någon som helst sån här börda som tillhör det förflutna. Och med den auktoritet som finns i namnet Jesus så vill jag lösa dig från allt det som binder till det förflutna, allt det som stör, allt det som skapar skuld, allt det som skapar skam. I Jesu Kristi namn så är du löst och du är förlåten. Jag tror att det finns människor här som har upplevt någon form av vad heter det på svenska, övergrepp heter det, tidigare i sitt liv. Och där det liksom det här hemska som har skett har på något sätt helt färgat ditt liv under tiotals år. Jag vill bara uttala Jesu Kristi befrielse och frälsning, räddning, helande över ditt liv. Herre, vad än det handlar om i vars och ens liv, Herre, så vill vi bara hylla det faktum att det finns kraft i Jesu Kristi blod. Det finns kraft i Jesu Kristi blod och vi vill bara använda den kraften och bara åtnjuta den kraften och bara applicera och tillämpa ditt blod Jesus på våra liv helt och fullt och bara säga att vi tackar dig för den rättfärdighet och vi tackar dig för den befrielse, för den totala avsaknad av fördömelse som finns i den rättfärdighet som är i dig och som är av dig. Herre, den vill vi vandra i.
Herre Jesus, där det finns någon form av sån här försiktighet och hänsynsfullhet i oss som har gjort att vi har levt för halvmaskin eller tjänat dig för halvmaskin eller bett om ursäkt för att vi existerar eller bett om ursäkt för att vi predikar, för att vi är kvinnor eller för att vi är det ena eller det andra. Herre Jesus, jag bara ber om en full frihet för var och en som finns i den situationen att det har varit saker och ting som har gjort att det har varit fråga om halvmaskin och inte fullmaskin. Herre, jag ber om en fullständig frihet för de människorna att gå vidare till att få tjäna dig med hela hjärtat och med full glädje. I Jesu namn. Herre, vi ber för våra församlingar. Herre, vi ber för varje församling som är representerad här. Herre, vi ber om den glädjen som det innebär att få arbeta med skörden. Herre, vi tackar dig för att det är skördetid. Att vi inte behöver tänka att ja, det kommer kanske en dag. Vi hinner kanske uppleva det under vår tid. Herre Jesus, vi vill inte förlora en sekund, Herre, i detta att vi ser bakåt eller ser för långt framåt. Utan Herre, vi vill leva här och nu och se alla de människor som redan här och nu är som mogna äpplen att plockas. Herre, jag bara ber om att vi får åka från den här konferensen till våra grannskap och till våra byar och städer och områden och bara få ledas in i samtal med människor som är färdiga för evangeliet. Herre Jesus, jag bara ber om tillväxt, Herre, för varje församling som är representerad här, Herre, att vi skulle bara få se att Guds rike är här och nu och kraften är utgjuten och människor kommer till tro, Herre Jesus, där din ande går fram. Så vi välkomnar dig, Helige Ande, smörj oss, använd oss och sänd oss. Herre, vi vill följa dig av hela vårt hjärta. Vi vill följa dig och vi vill vara fria till att följa dig hela vårt liv. Herre, ge oss en förmåga att kunna urskilja vad din ande gör i den här tiden. Låt oss inte få stå mitt i ett starkt skede utan att förstå det själva. Herre, låt oss inte ha under som händer mitt framför ögonen utan att vi fattar det själva. Herre Jesus, jag ber att vi skulle få vara som Simon och Hanna som skulle ledda av den helige ande, gå till templet i rätt tid och säga rätt sak på rätt sekund och vara ledda av dig, Herre, till att förstå att nu är din tid, Herre Jesus. Ge oss en väckarklocka i vårt inre som är i linje med den klocka som du gör. Låt oss få vara som Issaskars söner, Herre Jesus, som förstod tidstecknen och insåg vad Israel borde göra. Ge oss nåd till att förstå tidstecknen och inse vad din församling behöver göra i den här tiden. Herre, välsigna oss och bevara oss. Låt ditt ansiktets ljus lysa över oss och vara oss nådig. Herre, vänd ditt ansikte till oss och ge oss av din frid. Det ber vi om i Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Amen.